Stort tack för inbjudan och jag vill börja med att säga grattis till IFOS och alla er som har jobbat med det här projektet som känns så oerhört viktigt. Och Karin nämnde i inledningen att det handlar om en perspektivförskjutning och jag kan inte mer än understryka hur jag också ser vikten av att vi faktiskt pratar om undervisning och det som händer i klassrummet. Ska vi utveckla svensk skola och förbättra resultaten så är det ju i klassrummen vi behöver vara. Det är där det händer varje dag. Jag fastnade för ett citat i rapporten där en representant från en skolhuvudman säger: vi pratar ofta om organisation och systematiskt kvalitetsarbete, men hur når vi kärnan? Att prata och diskutera undervisning och ge lärare rätt stöd för detta. Speglar insatserna just våra elevers och pedagogers behov? Och det tycker jag är det som kommer fram i den här rapporten. Det är ju verkligen att ett lärande, etablera arbetsmetoder. De som har deltagit beskriver hur de har utvecklat sin analysförmåga. Och också hur olika arenor där olika nivåer i styrkedjan möts. Jag var på ett skolbesök i måndags. Och en skola som beskriver en resa, en synvända. I 2017 så hade den skolan 36% elever i årskurs 9 som var behöriga till ett nationellt program i gymnasieskolan. Och med ett systematiskt, gediget arbete där alla nivåer i skolan involverades så har man då lyft resultaten och några år senare ligger på 92%. Skolverkets stöd just för att stärka det som så många tycker är svårt, systematiskt kvalitetsarbete. Och därför är jag så glad att det systematiska kvalitetsarbete som beskrivs i den här rapporten tar sin utgångspunkt i just undervisning. Skolverket och våra systermyndigheter, Skolforskningsinstitutet, Specialpedagogiska skolmyndigheten och Skolinspektionen har gemensamt tagit fram ett nationellt kvalitetssystem som består av nationella målsättningar, delmål, indikatorer, men också framgångsfaktorer för effektiv skolutveckling. Och det här ser vi som ett bidrag, ett sätt att fokusera arbetet, utvecklingsarbetet i skolan. Och vi hoppas att det ska vara ett gott stöd för att kunna fokusera på just utvecklingsarbetet i skolan. Vi erbjuder tillsammans med Specialpedagogiska skolmyndigheten alla huvudmän i landet också kvalitetsdialoger där vi utgår från förutsättningar och resultat hos huvudmannen och pratar om olika utvecklingsområden. Ta gärna del av kvalitetssystemet på skolverket.se för att se de olika delarna som ingår. Faktorer för framgångsrik skolutveckling. Där har vi identifierat 7 styckna. En av dem, och som ju verkligen berör temat idag, det är systematiskt kvalitetsarbete med undervisning i fokus. Alltså återigen, det är i klassrummet det händer. De andra 6 framgångsfaktorerna, de behövs ju också för att vi ska kunna ha det här fokuset. Vi behöver ha ett förtroendefullt klimat, både mellan personal och medarbetare men också förstås elever. En hälsofrämjande lärmiljö. Är det inte tryggt i skolan, är det inte studiero på lektionerna, så blir det ju väldigt svårt att utvecklas och lära. Kompensatoriska insatser är ytterligare en framgångsfaktor. Och här vet vi att det är viktigt att tidigt möta elevers behov av stöd. I Sverige så kommer väldigt mycket stödinsatser in sent i högstadiet. Och vi behöver bli bättre på att tidigt möta elevers utmaningar. I Pearls till exempel så ser vi ju att andelen elever i årskurs 4 som läser väldigt dåligt eller inte alls har knäckt läskoden har ökat avsevärt. Och vi ser ju att segregationen i svensk skola ökar. Det behövs också ett kompetent ledarskap. Rektorer behöver ha fokus på rätt saker. Och i internationella jämförande studier så ser vi att svenska rektorer i högre utsträckning än rektorer i andra länder fokuserar på administrativa frågor. Och här behöver vi också få till ett ökat fokus på utveckling av undervisning och undervisningens kvalitet. Professionell utveckling, ytterligare en faktor som vi beskriver.
Bra kompetensutveckling är viktigt. Ni kanske känner till att Skolverket nyligen har presenterat ett förslag på ett professionsprogram för förskollärare, lärare och rektorer. Tanken är att man tar sin examen, får sin legitimation, går ett introduktionsår och sen under hela yrkeskarriären ska det finnas tillgång till riktigt bra kompetensutveckling. Och det här kommer att starta under 2025. Och förstås, sista faktorn då, tydlig roll och ansvarsfördelning. Alla ska veta vad alla gör. De här faktorerna beskriver vi på undervisningsnivå, rektorsnivå och huvudmannanivå. Och det är oerhört viktigt att den här styrkedjan hänger ihop. Att vi har med hela styrkedjan i planering, genomförande, uppföljning, analys och utveckling av verksamheten. Om vi ska få till skillnad i svensk skola så behöver huvudman, rektor och undervisningsnivån faktiskt prata med varandra, vara intresserade av samma frågor. Struktur, uthållighet är några saker som vi brukar prata om. Att inte hela tiden ändra mål, byta mål, utan ha fokus på det som är allra viktigast. Vi behöver analysera sambandet mellan förutsättningar och resultat och förstå orsakerna till att de resultat som vi då identifierar. Sen behöver vi våga fördela och omfördela ekonomiska och personella resurser för att få till undervisning av så bra kvalitet som möjligt. Jag tänker att man alltid börjar i undervisningsnivån följa upp hur undervisningen fungerar, identifiera orsaker till utfallet, arbeta med att utveckla undervisningen utifrån den här analysen och sen initiera och delta i utvecklingsinsatser. Så viktigt att öppna upp till klassrummen, att tillsammans utvecklas och lära. Rektorsnivån behöver ju ställa de frågor som ju är intressanta och adekvata för lärare. Att efterfråga, vad är det som händer i klassrummen? Hur ser resultaten ut och varför? Så rektorer behöver tillsammans med lärare analysera resultaten och identifiera orsaker till utfallet, besluta om och genomföra utvecklingsinsatser och återigen då fördela resurser, ekonomiska och personella, men också våga omfördela när det behövs. Och sista nivån, huvudmannen, behöver ju också se till att efterfråga relevanta resultat om just undervisningens resultat och kvalitet. Det behöver finnas förutsättningar för en kontinuerlig uppföljning, samla in resultat, genomföra och dokumentera analys, identifiera orsaker till utfallet, besluta om utvecklingsinsatser, se till att det finns förutsättningar att genomföra dem och också fördela och omfördela resurser där det så behövs. Det nationella kvalitetssystemet som vi skolmyndigheter gemensamt har tagit fram, det finns för lärare, rektorer och huvudmän att ta del av. Och det finns också på skolverket.se möjligheter att använda våra självskattningsverktyg för att se var man befinner sig. Och då är det ju också återigen viktigt att alla nivåer i styrkedjan pratar med varandra och ser om man har en samsyn i hur resultaten ser ut. Återigen tack för inbjudan och jag hoppas att ni får en spännande eftermiddag.